fråga Gud om han älskar dig. Han gör det. Hello. Tjena, Jakob, trevligt. Så jag står här framför Jesu Kristi kyrka av den sista heliga dagen, det vill säga mormonska kyrkan. Vi ska nu intervjua 2 stycken mormonska gossar och se lite vad de tycker och tänker. Personligen så är jag inte speciellt troende och jag är skeptisk till mormonismen och allt sånt här hokus pokus. Men vi ska få se vad som försiggår och vad som övertygat dem till att tro. Häng med, häng med, häng med hit! Jag kan kolla, för jag kommer röra den så här så mycket, annars kommer det bli så att vi delar runt den så här. Jag sitter här med Zach. Vedi. Som är 19 år gammal. 23 år gammal. Och ni är också från USA. Av Finland. Och ni tillhör kyrkan som kallas Jesu Kristi kyrka av Sista Dagars heliga. Vad betyder det här som står på din namnbricka? Äldsta betyder bara liksom missionär eller volontär. Hur ser det ut när man missionerar? Vi brukar gå fram till folk och fråga dem kanske en liten undersökning. Liksom. Ursäkta mig, har du tid för en fråga bara? Och då får vi försöka prata med dem. Diskutera Gud egentligen. Ursäkta, jag bedriver en undersökning. Hej. Jag bedriver en undersökning. Excuse me, I'm conducting a survey. No, it's okay, thanks. Du har samma... Ja, samma upplevelse. Men vi också gör ganska mycket på sociala medier. På Facebook till exempel. Vi har några annonser. Så de som är intresserade kan söka oss istället. Vi kommer till dem. Om ni berättar lite kort om mormonismen och hur det kommer sig att ni blev mormoner. Mina föräldrar, de är med i den här kyrkan, så jag föddes i den här kyrkan. Så jag fick liksom gå till kyrkan varje vecka och läsa i Mormons bok, men det var inte förrän jag hade blivit kanske 16 år gammal att jag faktiskt tog tid att läsa i Mormons bok och i Bibeln. Och att tänka på, finns Gud verkligen? Och då fick jag läsa i boken och fick jag ett svar att Gud finns. Och hur kom det sig att du började tro på Mormons bok? Jag är uppvuxen med kyrkan. Alltid gått till kyrkan. Men det var inte något som var superviktigt eller speciellt för mig. Det var bara något som jag gjorde. Jag har alltid trott på Gud. Men lite senare när jag gjorde lumpen i Finland. Att jag började se lite, okej, vad tror jag på egentligen? Och sen började jag tänka mer, kanske jag ska åka på mission och ta reda på vad jag tror på genom att undervisa andra människor. Och sen här har jag verkligen förstått vad Gud betyder för mig och att Gud har en plan för mig. Och genom att läsa både Bibeln och Mormons bok har jag kunnat känna i mitt hjärta att de är sanna genom bön. När kom du till Sverige? För 1 år sedan. Du har redan lärt dig så här bra svenska? Ja, jag har försökt. Och när kom du till Sverige? För nästan 2 år sedan. Och hur har ni lärt er så här bra svenska liksom? Vi studerar svenska tillsammans bara. Och vi tror också att för att vi försöker hjälpa Guds barn så får vi lite hjälp från ovan också. Så är det säkert. Vilka faktorer tror ni har bidragit till att mormoner ses som väldigt vänliga och behjälpliga runt omkring världen? Jag tror att vi bara försöker följa Jesu Kristi exempel. Han har alltid undervisat att vi ska älska varandra och försöka vara snälla. Och om någon slås på kinden, vi ska bara vända andra kinden. Så är det. Och ge till dem som behöver det. Så jag tror att de som tillhör vår kyrka försöker vara väldigt Kristuslika. Och på det sättet kanske det ses ut att vi försöker vara vänliga och snälla. Vid det här laget i intervjun så började jag ifrågasätta om det här verkligen var det bästa tillvägagångssättet för min empiriska studie om mormonismen. Så jag valde att genomföra min egen undersökning. Excuse me, madam, I'm conducting a study. Can I make a study? Ursäkta. Skulle jag få göra en undersökning på dig? Hello. I'm conducting a study concerning the Latter-day Church of Jesus Christ, etc. Hello. Are you interested in the Latter-day Christ of the Church? With more?
kommer från Tyskland, vi pratar inte svenska. Ah, du kommer från Tyskland. Ausgezeichnet. Fräulein. Yeah. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Yeah. Yeah. What do you know about Mormonism? Nothing. Nothing. Do you know any Mormons? No. What do you believe? Bibel? Justin Bieber? Nej, bibelvitsen. Ja. The Bible. Ursäkta? Jag bedriver en undersökning kring mormonismen. Nej tack. Kan du berätta lite om den här ängeln, Moroni, som uppenbarade sig för Joseph Smith, alltså grundaren? Ja, det kan vi. Har du en Mormons-boken? Japp, det har jag. Det finns några bilder i boken som kan hjälpa att beskriva. Så Mormons bok innehåller många profeter i den här historien. Så i sista bilden så har vi Moroni, och han var den sista profeten i Mormons bok. And now I, Mormon, being about to deliver of the records which I have been making into the hands of my son Moroni, behold, I have witnessed almost all the destruction of my people, the Nephites. And it is many hundred years after the coming of Christ that I delivered these records into the hands of my son Moroni. Så hans far var mormon, det är därför det heter Mormons bok. Och hans far mormon, han samlade ihop alla anteckningar som de hade samlat och skrivit ner över 1000 år i historien. Och sen Moroni skrev lite och begravde guldplåtarna i marken för att skydda dem. Var Moroni native american? Bra fråga. Det var för 2000 år sedan, så det var typ bara ett annat folk, kan man säga. Varje folk är Guds barn, så han ville besöka dem och predika samma saker som han hade berättat i Jerusalem också. Besökte Jesus Asien också, eller? Det finns inget bevis att Gud finns eller att Jesus besökte Amerika. Det allt kommer ner till tro. Kallar mormoner sig själva för mormoner? Nej. Inte? Vad kallar ni det för? Medlemmar i Jesu Kristi kyrka av Sista Dagars heliga. En gång till, va? Medlemmar i Jesu Kristi kyrka av Sista Dagars heliga. Medlemmar? Medlemmar. Ja, förlåt. Så medlemmars. Okej, förlåt. Bara ett år i Sverige. Ska vi inte sitta bara mitt i? Är sport och träna och sådär speciellt viktigt för mormoner? Ja, man ska hålla sig liksom i bra skick, säger man. Liksom, good condition. Gud har sagt att vi behöver tjäna andra, älska hans barn. Vi tror att vi är Jesu Kristi kyrka, men återställd för den här perioden i tiden. Skulle ni kunna berätta lite om utmaningarna och förföljelserna som kyrkan har behövt utstå genom åren? Hela idén om en ny profet, det var några som inte tyckte om det. Så de från början blev följda och många dödades. De fick inte vara någonstans och de var tvungna att flytta runt hela tiden och hitta en plats där de kan vara i frid. Men det alltid kom något annat folk som inte tyckte om dem. Sen till slut de var tvungna att flytta ut till USA, för att Utah var inte USA då. Det var uninhabited Mexico eller något sånt. Så det var den enda platsen de kunde ha frid. Och det är därför det finns så många som är där just nu. Jag funderar på om det kanske skulle vara roligt om ni kör en snabb basketball shoot-off. Ja, det kan vi göra. Eller är ni på? Ja, absolut. Vad tror du om den här bilden? Rätt maxad, eller? Could I interest you in some information about the Book of Mormon and Mormonism? Excuse me. No takers? No. Have you ever heard of Mormonism? No. It's a religion about Jesus and stuff. It's called the Latter-day Church of the Christ. Sorry, I don't understand. I'm conducting a survey. Oh, okay. Could I ask you some simple questions? Yes, no problem. It's about this book. Have you heard of this book? No.
It's the Book of Mormon. Yeah. It's what the Mormons believe. Yeah, I don't know what the Mormons are. You haven't heard of Mormonism? No. Jag håller på att bedriva en liten undersökning. Oj, spännande. Ja, får jag ställa några frågor till herrn? Ja. Ja. It's the Book of Mormon. Ja. Vad vet du om mormonerna? Tidigare så hade jag ju en del kontakt med dem. Är det sant? Ja. Kan du berätta mer? Nej. Inte? Nej. Men kan du inte berätta vad för slags kontakt du hade? Ja, vi träffades och så, ja. Du och mormonerna? Ja. Bara som vänner liksom? Ja. Ja. Tack så mycket. Okej, vad ska du göra nu? Jag ska krossa några mormoner på basket. Oh. Ah. Oj, det här gick nästan bäst. Oj. Det är bara så man ska kasta egentligen. Så vi går in lite mer om era personliga missionär, liksom det ni är. Sådär. Hur kommer det sig att ni flyttade till Sverige båda två? Är det så att mormongemenskapen är starkare här? Den borde vara stark som fan, Den borde vara väldigt stark i Utah i och med att den grundades där. Ja, det är många starka i Utah. Finns det några profeter idag? Ja, vi tror på en levande profet. Vad heter han? Han heter Russell M. Nelson. Han låter amerikansk. Han är det. Från Utah? Ja. Har du träffat honom? Nej. Vad säger han då som är så himla speciellt? Vi tror att han kan kommunicera med Gud på en annan nivå, typ. Så han får prata till kyrkan från Gud. My dear brothers and sisters, I am deeply grateful to speak with you today. Som ett språkrör? Ja, typ. Finns det några regler som ni lever efter i vardagen? Finns det några grejer som ni absolut inte får göra? Finns det några grejer som ni måste göra? Jag vet att de inte dricker kaffe, de dricker inte te, röker inte, snusar inte. Dricker inte alkohol naturligtvis. Vi följer något som heter visdomsordet, som är typ en hälsolag. Att vi inte dricker alkohol, inte röker, inte använder några olagliga droger. Världsliga grejer? Ja, kanske det. Vi vill inte vara beroende på någonting, vi vill ha vår fria vilja. Så vi ska undvika liksom droger och allt sådär. I början av mormonismen med Joseph Smith och så, då var ju månggifte rätt, han förespråkade ju det lite. Varför? Så för mig, det är bara min åsikt. Men det är att Gud ville att kyrkan skulle liksom växa fort. Helt enkelt. Smart. Hur många tempel finns det? Det finns flera hundra nu. Det finns en i Sverige också. En i Västerhaninge. Det finns en i Finland, en i Danmark. Och en ska snart byggas i Norge. Men sen finns det hundratals runt världen. Runt om världen liksom. Kanske speciellt många i USA kan jag tänka mig. Ja, det är ganska många i USA. Har ni varit i tempel? Liksom? Ja, jag har varit i några tempel många gånger. Det är fint där. Hur länge har du missionerat, liksom varit på det här missionet? Ja. För du kom ju från Utah på en mission. Hur länge har du varit på din mission? Ja, i 1 år. Så bara i Sverige i 1 år. Och du? Nästan 2 år. Och du kommer, hur länge ska du missionera? Jag ska åka hem i november om några månader. Ja. Saknar du Finland? Ja, bastu särskilt. Jag förstår det. Är det inte lika stort här i Sverige? Nej. Saknar du Utah? Ja, jag saknar Utah. Jag saknar USA särskilt. Ja. Hur länge ska du stanna här i Sverige, sa du? 1 år kvar, ja. Så vi är missionärer i 2 år vanligtvis. Om ni hade ett budskap som ni kunde säga till alla som kollar nu, vad skulle du säga då? Ja, jag skulle säga att Gud finns. Fråga Gud om han älskar dig. Han gör det. Jag skulle säga för mig är det bara jag vet att Gud finns, som han sa, att Gud älskar oss och att vi kan alltid hitta ett hopp
eller tröst i livet. Jag skulle också säga, be till Gud, fråga honom om han älskar dig, om han har en plan för dig. För jag kan säga att han har en plan för dig. Tack så jättemycket för er tid och för att ni svarade på frågorna. Tack själv. Det har varit väldigt trevligt och lärorikt. Och tack till er som kollat där hemma. Man kanske har lite orättfärdigade fördomar om mormonerna. Man kanske har fördomar om väldigt mycket här i livet. Vi var och såg på, den heter väl Book of Mormon, vad heter den? Att han gick På Kina-teatern. Är den tecknad eller? Nej. Det är en teater. Förlåt. Det var föreställning och men det de som har gjort handlade South Park har ju om... gjort en föreställning om mormoner. Inte det en förlöjligande liksom? Det kan man tänka det kan sig, man tycka. så. Men grejen var när alla kom utifrån teatern, då var det liksom ett uppbåd med mormoner just för att dela ut en Ja, det är ju bra marknadsföring för dem. Smart. Ja, istället för liksom, så här, då stod de och delade ut boken. Ja, det är smart.